Motoroil! Hörrni, vi har ju en fantastisk Motoroil-blandning som heter SZ Real Motoroil Pigment. Det kommer i en sån här liten flaska och är ultra koncentrerat. Idag tänkte vi göra den enda färgen du egentligen behöver när du ska fiska abborre. Det vill säga en liten jigg i Motoroil. Det funkar i alla världens vatten för just abborre, bass, gädda. Ja, en otroligt bra enkel färg. Men vissa har lite svårt att få till den och så jag tänkte vi går igenom liksom hur blandar vi till det här för att få det bäst helt enkelt. Då gör vi så här. Tar vi en burk helt enkelt. Vi har såna här små burkar, storage cans i Betsbyggarkiosken. Och sen behöver vi lite plastisol. Idag har vi valt medium och vi ska gjuta den i våran klassiska Bichad 8,5 cm. Den är en ganska stor paddel och en lång brygga ute i paddeln. Vilket gör att en medium plastisol får betet att simma bäst. Även med lätta jiggskallar som tuggjiggskallar. Så det är en bra allround. Så vi tar den här. Vanlig plastisol tar vi ungefär 1,5 deciliter där i. Det står ett recept hur man gör i vår produktbeskrivning. Men det kan vara bra att visa också i början. Sen har vi då den här SZ Real Motoroil koncentratet. Den här kostar 299 kronor. Men det här räcker till flera liter färdig plastisolfärg. Så att det är en ganska billig investering. Det är alltid viktigt att skaka upp den. För själva chartrösen som är det som lyser igenom oftast i en Motoroil, den lägger sig i botten. Så vi måste få upp den. Så. Skruva av locket. Sen har vi ungefär 2 matskedar här i. Skruva på locket. Och blandar upp. Nu har vi en superbra plastisolfärg. Den här kommer vi bara använda lite grann av när vi färgar plastisolen sen som vi ska köra i mikron. Så nu har vi skakat upp den. Så det här är då koncentratet. Har vi lika mycket i det här, om vi säger att vi ska göra 2 deciliter plastisol, då kommer den bli tokbrun, nästan svart och inte alls blir den Motoroil som man vill ha. Liksom. Så vi tar en kanna. Nu har vi redan skakat upp den här. Häller vi ungefär 2 deciliter. 2 deciliter. Då tar vi och värmer på den här plastisolen först. Sen har vi den där. På 500 kilowatt. Och vi börjar med 2 minuter. Kör vi 2 minuter, tar vi ut den, kommer vi röra om den lite grann. Så nu har vi då själva färgen klar här. Sen kommer vi ha lite 08 kopparglitter i. För att få lite glans i det. Och sen så kommer vi limma på ett par rödprismaögon. 4 mm i de här Bichad-formarna. Så, nu har vi kört 2 minuter. Ska vi se vad som har hänt här inne. Men det har inte hänt ett skit. Fast det börjar bli varmt. Kör vi en 2 minuter till. Ska vi se, nu har det gått 2 minuter till på 500. Ska vi se, ja men det börjar komma här. Viktigt att liksom röra om plastisolen hela tiden. Bra början där. Kör vi in den igen. Kör vi 30 sekunders intervaller. Så att vi får den liksom perfekt som vi vill ha den. Så vi inte bränner den eller någonting utan den blir fin. Så, 30 sekunder igen. Ja, men nu börjar det komma här. Det blir jättefint. Ja, om ni kollar här nu. Det här är ju kristallklart. Lite bubblor i. Då tar vi lite av den här blandningen då, Motoroil-blandningen. Det här behöver vi inte mycket av kan jag säga. Lite papper just in case. Öppna locket. Så. Nu tar jag bara den här. Och så. Börjar vi sådär. Man vill inte ha den liksom för överpowered liksom så att säga. Här har vi liksom en bärnstens Motoroil. Ta lite till. Ja, nu börjar det komma. Ska jag ha lite
kopparglitter här också. Vi tar en vända till. Ett steg till. Ni kan ju självklart ta en droppflaska också och använda det här. Nu hade jag inte det hemma. Men jag tycker det här blir bra. Vad säger du, Filip? Kör vi in den här igen. Börjar vi med 30 sekunder på 500. Vi får bort alla bubblor. Ibland vill man ju ha en kraftig motor. Ibland vill man bara ha en skir. Och idag gör vi en skir. Kopparen kommer göra, det här kopparglittret kommer göra att det blir lite mer spark i den också. Liksom. Lite mer, kommer kännas lite lyxigare helt enkelt. Så. Det här ser inte ut så mycket för världen. Och Motoroil har ju, ibland, vissa Motoroil-sorter går mot rött, vissa går mot grönt. Kolla nu. Nu har vi en UV-lampa här i. Det går ju väldigt mycket mot grönt. Så, då gör vi så här. Nu tar vi lite glitter och sen så kommer vi gasa av bubblorna här i. För tar vi glittret när vi har gasat av den, då kommer vi få i lite mera bubblor i. Jag gillar, just när man håller på med glitter, jag gillar att använda mått. Speciellt när jag gör abborrjiggar och sånt, för då blir det ganska exakt. Liksom. Det här är ett superfint, så då tar vi ungefär en fjärdedel, en åttondels tesked här i. Jag vill bara ha liksom en tendens till det. Där har vi ungefär en åttondel. Glittret ska bara finnas där i. Så. Och sen nu, bara genom den här korta stunden vi stod där så har det mesta av de här bubblorna redan gasat av sig. Liksom. Så, kör vi in den här igen. Och sen tror jag det är dags att hälla. Och sen såklart, alla de här grejerna vi går igenom här, de finns att köpa i BC-kiosken. Den här måttsatsen är jättebra att använda. Så, den här, kolla på den. Ja, kolla den Filip. Det är lite bubblor där i kanten. Men annars är den väldigt kristallklar. Så, då gör vi så här. Tar vi bara en brännare. Bara touchar vi bort de där sista bubblorna tycker jag. Eller vad säger du Filip? Så. Tycker jag vi kan hälla den här. Då gör vi en sakta omrörning så vi får upp alla bubblor. Eller får vi upp allt glitter. Börjar vi att hälla i stjärtpartiet. Drar man bara ut den på den sidan. Bara touchar vi upp lite grann. Sådär. Och ni ser ju liksom på 2 deciliter plastisol och den där lilla mängden liksom Motoroil. Det här blir ju lätt 10 giggar till. Liksom. Så att det är inte speciellt dyrt att göra abborrjiggar när man gjuter själv. Liksom. Och framförallt blir det jäkligt roligt. Då väntar vi tills det här stelnar. Ska vi limma på några ögon. Och sen ska vi presentera de här skapelserna för världen. En kommentar ungefär. Nu var de här formarna förvärmda. Det är också ett tips ni kan göra med era formar innan. Värm på dem lite grann innan. Framförallt så gör man rent dem och lite så. Så jag skulle säga att de här behöver stelna ungefär 5 minuter, den här lilla mängden. Plockar man ut dem bara. Och sen så limmar vi på ögonen och sen så är det bara ready to go. Vad säger du Filip? Ska vi kolla om de är ready to go? Plockar vi upp de här små skönheterna. Abborreslayers. Sätter vi dem här så länge. Det är väldigt klar och fin den här. Jag slänger ner dem med lite vatten här så kommer de att sätta till sig lite snabbare. Här har vi, de är väldigt liksom, både transparenta men ändå Motoroil liksom. Skir Motoroil. Men kolla vilket otroligt tryck det är på. Jäkla fina alltså. Torkar vi av dem. Ska vi bara putsa av lite av det här gjutskägget.
bara limma på lite ögon på de här. Behöver lite superlim. Och sen så lite 4 mm ögon. Då tar vi en droppe här. Till lite droppe. Så. Det här är en smaksak. Om man vill ha jiggarna väldigt glansiga eller inte. Antingen kan man ta och lägga dem i worm oil. Eller så kan man bara gå över dem snabbt med en brännare. Då får du jättefin glans på betorna. Så! Och plastisoljiggar mår ju bäst av, eller de får sin riktiga karaktär när de har legat 1 till 2 dagar. För plastisolen sätter sig då. Så att nu är de ju lite mjukare än vad de kommer vara imorgon eller i övermorgon. Så här har vi dem. Bechad 8,5 mm i en klassisk motor. Trevligt. Säger du, blir man inte lite sugen på lite abborrfiske nu va? Alltid. Vi drar. Ha det bra allihopa. Tja!